3207 i ett hörn där två murar möts avgränsas ett rektangulärt trädgårdsland med hjälp av ett nät som är 28 meter långt. Som ni har sett där redan. Här. Och basen är 28. Och höjden, 28 minus x, höjden är x. Därför är det 28 meter långt. Så ska vi svara på de frågor. Beräkna landets area då x är lika med 8. Då x är lika med 10. Så area. När x är 10. Nej, 8. 8 först. Så har vi 28 minus 8. Multiplicerar med 8. Då har vi 20 multiplicerar med 8. Då får vi 160 kvadratmeter. Area när x är 10. Så har vi 28 minus 10. Multiplicerar med 10 är lika med. Det här är 18 gånger 10. Då har vi 180 kvadratmeter. Så, B. Arean av I kvadratmeter. Bestäm I som funktion av X. Så har vi I. Är lika med. Då har vi 28 minus X. Multiplicerar med X. Då har vi, multiplicerar vi in 28X. Så tar jag med X upphöjt till 2. C. Ange definitionsmängden. X måste vara större än 0. Alltså annars det finns ingen. Ingen trädgårdsland. Och x. Så 28 minus x. Är också större än 0. Så adderar vi båda led av. Olikheten med x. Så har vi 28. Är större än x. Eller. X är mindre än 28. Så vår. Intervall. Eller definitionsmängd. Är större, x är större än 0. Men mindre än 28. Ska vi ta D? Här D. Och så vi testa. Här D. Vi behöver vi I prim. Så I prim är lika med 28 minus 2x. Om vi gör den till 0 så 28 minus 2x är lika med 0. Här där är både lika med 2x. Så har vi 28 är lika med 2x. Det är där med 2. Så har vi x är lika med 14 meter. Vi pratar om meter här. Ja, just det. Så ska vi testa x i prim i. Och det är det 14. Vi tittar på när x är 0. Nej, i prim är 0. Ja, 10 ser vi. Så har vi 28 minus 2 multiplicerar med 10. Det är större än 0. Så det här är 0. Det är positivt där. I prim säger vi 15. Det är 28 multiplicerar med 2 multiplicerar med 15. Då har vi mindre än 0. Då är det negativt där. Så det skulle se ut så. Så det är det max. Vi ska leta efter i av 14. Vad blir det? Så har vi 28. Så tar jag med 14. Multiplicerar med 14. Då har vi 14. Multiplicerar med 14. 14, 6. 15 är 500, 225. Det måste vara 196 här. Det här har man jobbat mycket med dessa kvadraterna. 196. Kvadratmeter är det högsta. Okej. Vilket är den största arean som trädgårdslandet kan få. Så i D är det här. Och E är, eller E, 196 kvadratmeter. Ska vi testa med vår miniräknare också för att kontrollera. Här är den 28 minus x i parentes multiplicerar med x. Draw. Det är lite svårt att se. Så har vi window där. Ska titta på standard kanske. Det är lite lättare kanske. Nej, det gick inte. Så zoom.
Auto. Och det är lättare. Sen zoom igen, out, så att vi ser. Vi är bara intresserade på den högsta, så har vi G-sol, F6 och den max, F2. Så har vi 14 och det är 196. Då har vi gjort rätt här nu då.